Hej och välkommen till en ny video. Idag ska jag städa vårt asfalthus. Alltså jag gjorde jättemånga sådana här speed cleanings. Eller inte jättemånga, men jag gjorde kanske någon. För alltså flera år sedan. Men nu har jag inte gjort på ett tag. För att jag ska vänta om du fortfarande är liksom. Om man fortfarande kollar på sådana. Men jag tänker i alla fall att jag ska göra det idag igen. Men jag ska städa vårt asfalthus då, som vi hyr ut till random personer. Och jag tänkte att det kan vara lite kul för det är ett helt hus. Men det är liksom ändå inte asstort. För det kommer inte ta jättelång tid. Men det tar ändå typ 3 timmar att städa hela detta. Tror jag. Jag har inte gjort det här någon gång. Så det här var första gången. Det var intressant. Men jag tänkte att jag ska visa. Just det, det blir typ som en speed cleaning då. Så jag kanske filmar lite snabbspolning och lite inte snabbspolning. Vi får se hur jag gör helt enkelt. Jag har inte riktigt tänkt ut det än. Jag tänker att vi ser ut före i alla fall. Det är inte jättestökigt för det är ju ett Airbnb. Så att man måste ju liksom städa lite efter. Så man kan inte lämna det hur stökigt som helst. Så det är liksom inte som hotellrum och sånt som när jag städar är. Det är inte lika stökigt som det. Men nu får en liten house tour här med. Så här ser det ut då. Från början, det är mitt kamerakvadral. Så det är lite stökigt i soffan. Så här. Någon kökshandduk och lite så. Men annars är det liksom fint här. De har torkat av. Ja, alltså det är liksom fräscht. Här ser det bra ut. Undrar om de har lämnat. Något i kylen? Nej, inte det. Det var ju faktiskt väldigt nice. I frysen har de inte lämnat något. Så går vi vidare här. Det var faktiskt jag så mycket i min sko. Min sko så flyget lävrar. Sen kommer man då till toan. Lite handdukar och sådär. Lalala. Ja, det ser bra ut. Inget glömt. Så, sen kommer vi hit. Och här är sovrummet då. De har inte börjat av eller någonting. Det är lite rikt. Så. En spegel. Garderob. Ja, det var typ det. Jag har ingen gissning på vad jag ser sådana här lappar. Här har vi stödskåpet. Vart är de här så? Sådana här checklistor. Som jag tänker kan vara bra att ha. Det var en bunt, om man säger så. Vi börjar med sovrummen och vi har ett loft uppe som inte visade. Men jag tror att de inte har varit där, så då brukar det inte vara så mycket. Städa. Alltså om de inte har sovit där eller någonting. Okej, de har inte varit uppe. Som ni ser. Och det är liksom så de började så. Så då behöver vi inte ta av sängkläderna. Men då behöver jag fortfarande dammsuga och damma. Och sånt. Det var inte helt lätt att filma när jag städade loftet. För att det är så lågt i tak. I alla fall typ nästan klar med allting på loftlistan. Så nu tänker jag att jag ska ta detta. Och då ska jag samla ihop allt smutsiga. Så vi tvättar ju allting, alltså filtarna och allting med. Så jag ska hämta en påse jag kan lägga i. We'll be right back.
det jag har gjort, alltså mina handskar syns så äckligt ut när de är såhär genomskinliga. Hello! Jag har samlat in alla smutsiga sängkläder. Jag har dammat av persienner, ventilerat, dammsorkat alla ytor med mikrofiberduk och all rengöringsmedel. Dra ut sängen från väggen och dammsug bakom och under. Dammsug madrasser. Dammsug resten av golvet. Och nu ska jag våttorka golvet. Jag ska ta bort den här jobbiga stegen som sitter här. Gud vad skönt, allt mer plats nu. Alltså det har helt ont överallt. Jag måste bara ta ut alla sopbottarna och behållarna med aldrig använt medel. De brukar ta ut sina sopor.
Nu är jag typ klar med köket. Det ska vara dammsuga och våttorka. Men det tänker jag göra som tid som jag gör vardagsrummet då. Eftersom att det är samma rum typ. Här i vardagsrummet. Nu måste jag typ tända. Det behöver vara lite mörkt. Klockan är 4 ungefär. Ska vi se här på mina listor. Nu är jag äntligen klar med städningen av hela detta huset. Jag tänker att jag vet ju som sagt inte om jag har gjort allting helt rätt. Utan det får jag bara kolla sen. För jag är inte säker på om jag har liksom städat så som de vill eller så som det ska vara.
Nu är det i alla fall klart. Så här ser det ut i köket. Det är lite mörkt. Sen här har vi toman. Jag tror att de brukar sätta dit två rena handdukar. Och ta fram så här handdukar till så många som ska komma. Men jag vet inte hur många. Så att, det får jag göra sen. Så ser det ut i alla fall. Och sen sovrummet här. Tjong. Ja, det var allt. Jag tänkte att jag inte visade loftet. För att det är ingen skillnad där. Som att de inte hade vatten uppe och stäckt ner. Ni får i alla fall helt enkelt kommentera om ni vill ha fler såna här videos. I så fall kan jag såklart lösa det. Annars ses vi i min nästa video. Puss! Hejdå!